I ett slag förändrades hela hennes tillvaro. Nu orkar kungens väninna Grete Kviberg berätta om sambons plötsliga död och efterspelet som följde. Societetskvinnan avslöjar sanningen om testamentet och de oanade konsekvenserna. Det var Grete Kviberg, 77, själv som hittade sin sambo Kent Löfvenberg död. Paret var sedan 17 år tillbaka sambos. Alla i societeten kan vittna om hur fina de var tillsammans. Det gick inte att ta miste på hur mycket de älskade varandra. Tråkiga beskedet för prinsessan Estelle, tyvärr. Grete Kviberg tvingades lämna sitt hem när sambon Kent Löfvenberg plötsligt avled. Bild, Anders Wiklund, TT. För Grete var det en chock när Kent Löfvenberg plötsligt dog. Det var jag som hittade honom, och han måste ha fått en hjärtinfarkt. Han låg i badrummet och det var ingen trevlig syn. Det blev en fruktansvärd chock, berättar societetskvinnan i Aftonbladets söndagsbilaga. Det är 5 månader sedan Kent Löfvenberg avled, och för Grete Kviberg har tillvaron helt vänts upp och ner. Nu är hon mitt uppe i en flytt, där hela havet stormar av alla kartonger och påsar. Det är lite jobbigt, men det blir nog bra bara jag får stänga min dörr, säger Grete och konstaterar, dörren för mig stängdes jävligt snabbt. Jag var i princip tvungen att lämna landstället dagen efter. Nu kunde jag inte det på grund av alla mina prylar jag har från mitt tidigare liv som jag var tvungen att plocka undan snabbt som ögat. Victoria och Daniels glädjande besked på Haga slott. Grete Kviberg är chockad över att sambon i sitt testamente uttryckligen skrev att hon bara fick bo kvar i parets våning under 3 månader. Bild, Mikael Andersson, TT. Efter sambons frånfälle har det varit extra tungt för Grete som står väldigt nära vårt kungapar. Hennes ex Mikael Philipsson, 79, är en av kung Carl Gustavs, 76, närmaste vänner. Nu fick inte Grete Kviberg riktigt tid att landa i sorgen. Det har varit lite kämpigt med relationen till Kent Löfvenbergs släktingar. Ämnet är känsligt, för Grete lever hennes älskade Kent kvar i minnet. Han var världens underbaraste att leva med och vi hade kul, säger hon. Kungen stoppar prins Daniels födelsedagsfest. Kung Carl Gustav är vän med Grete Kviberg och kan inte vara road över hur hon behandlas efter sambons död. Bild, Claudio Bresciani, TT. Det går att förnimma en viss bitterhet hos den vackra societetskvinnan när hon konstaterar, han gjorde ett väldigt tråkigt avslut för min del. Det är det som är det jobbiga, det är inte att han dog. Kent Löfvenbergs 4 barn från en tidigare relation ärver sin far. De får samtliga ägodelar och tillgångar, han var en förmögen man efter flera framgångsrika år i näringslivet. De får precis allt och det får de gärna, jag är inte så pryltokig som många tror, men sättet man gör det på. Drottning Margretes fina försoning med prins Joakim, ingen anade någonting. Grete Kviberg och Kent Löfvenberg var ett mycket glatt och lyckligt par som gärna minglade på premiärer och Stockholms hetaste krogar. Bild, Jonas Ekströmer, TT. I testamentet framgår att Grete Kviberg skulle lämna hemmet på 3 månader efter hans sambons död. Där jag bott i 17 år och som vi har byggt upp tillsammans. Det var jobbigt för mig och det blev inget bra slut. Grete Kviberg hade påtalat för sin sambo att hon behövde få ett boende arrangerat innan han skulle gå bort. Hon stod på sig, prinsessan Estelles vän drabbad av otäckt trauma. Grete Kviberg var tillsammans med Gabby Borglund och Tone Oppenstam i fokus när de medverkande i TV4s reality-serie i Ladies på Östermalm. Bild, Mikael Andersson, TT. Grete Kviberg blev inte bara utkastad från lägenheten. Hon var även tvungen att betala el, hyra, vatten och kostnaden för att bo kvar. Man känner tydligen inte varandra. Man är med någon så länge och delar allting. Sedan när man skiljer sig eller dö, då kommer det plötsligt fram vem personen egentligen var. Det råder ingen tvekan om att Grete Kviberg är omskakad av sina bittra erfarenheter. Det är skrämmande. Jag har gått igenom en hel del och har separerat 2 gånger tidigare, vet att det kan bli väldigt tufft. Grete Kviberg är själv förvånad över att hon trots allt klarat av det hela så pass bra som hon gjort. Societetsdamen är minst sagt besviken över allt trassel efter Kent Löfvenbergs bortgång.
Prins Carl Philip förlorar kungliga arvet, tv-stjärnans skoningslösa attack på prins Harry Victorias eleganta stilsuccé imponerar på nytt.